Idag ska vi göra ett pannband med herringbone stitch. Jag tycker det är ett väldigt fint mönster. Jag använder lite tunnare garn och virknål 3 mm. Om det syns i kameran, 3 mm. Och då får jag göra ett pannband till vuxen. Så ska vi göra 15 stycken varv. Där är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 och sen 15. Jag gjorde 103 stycken lösa maskor för att det skulle passa mig. Man gör 1 eller 2 centimeter extra som vi kan sy ihop det sen. Då börjar vi. Tar ett omtag, går ner, hämtar upp. Sen går vi igenom och sen gör vi en. Och sen igenom båda. Ner, igenom första, omtag, igenom en, omtag, igenom båda. Igenom. Väldigt lätt. Och blir ju jättesnyggt mönster. Jättelätt. Omtag ner. Igenom. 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 Jättelätt. I 15 varv så. Nu har jag gjort 15 varv. Då ska vi sy ihop pannbandet. Tar vi en ände, viker dubbel, tar nästa, viker också så. Sen sätter vi in, så, och så. Jättelätt. Viker dubbel och sen sätter ihop dem. Och sen syr vi hela vägen där. Syr igenom alla 4 lager hela vägen. Så när jag har sytt klart här. Då vänder vi. Det blev en liten fin sån vridning. Den blir varm och skön att använda i vinter. Gör runt om så som ditt huvud är plus 2 cm extra så du får plats med själva knuten på framsidan. Jättelätt mönster.